Det är år 50 före Kristus. Efter lång kamp har gallerna besegrats av romarna. Hövdingar som den tappre Vercingetorix måste lägga ner sina vapen i Caesars fötter. Det råder fred. Enstaka angrepp från germanerna tillbakavisas snabbt. Försvinn! Ta det lugnt, vi går ju. Men pass på, vi kommer igen! Hela Gallien är ockuperat. Hela Gallien? Nej, det finns verkligen en liten by som framgångsrikt trotsar ockupationsmakten. Här bor vår hjälte, krigaren Asterix. Hans favoritsport är jakt. När kommer du tillbaka, Asterix? Lagom till lunch, Obelix. I skogen väntar fyra romerska legionärer på Asterix. Där är han. Då slår vi till det. Just det. På honom nu. Hej då. Kul att träffa er. Vad är viktigt? Vad sa han? Vi är de besegrade. Vi tittar nu in i centurion Gaius Bonus tält i det romerska lägret Lillbonum. Ave Gaius Bonus. Patrullen är tillbaka. Ave Julius Pompilius. Jag ska ta emot den. Vid alla gudar, vad har hänt? Blev ni anfall av en styrka som var överlägsen i antal? Överlägsen i antal? Nej, det kan man inte påstå. Det var bara en. Och han var inte stor. Vid Jupiter. Det är något mystiskt med de där gallernas styrka. Under tiden kommer Asterix tillbaka till byn med ett nedlagt vildsvin över axeln. Redan tillbaka, Asterix. Något nytt? Nej, jo visst ja. Jag gav fyra romare en omgång. Så bra. Lite senare sprider sig en skön doft av vildsvinstek genom byn. Nu blir nog romarna arga och sätter igång en ny offensiv. Så länge vår druid Miraculix kan brygga sin trolldryck har romarna ingen chans emot oss. Vi går bort och pratar med honom förresten. Kör till. Och förlåt. Han sitter visst uppe i träd igen och hugger mistel med sin guldskära. Miraculix! Aj! Nu skrämde du mig så jag skar mig på min skära. Ja, förlåt så mycket, men det är dags för mig att få min dos av trolldrycken. Ja, jag förstår. Jag kommer ner nu. Vi går hem till mig. Tyvärr avtar ju trolldryckens verkan efter en tid. Och eftersom jag inte är Obelix... Kan inte jag också få en liten klump? Nej, du vet mycket väl att du föll ner i grytan när du var liten. Så du fick så det räcker för hela livet. Ja, det vore farligt för dig att dricka mer. Hur lyder receptet till trolldrycken, Miraculix? Ja, receptet stammar från urminnes tider och kan bara lämnas vidare från druid till druid. Jag kan ju alltid avslöja att det ingår hummer och mistel. Ja, hummen behövs inte, men den förhöjer smaken. Misteln är däremot omistlig. Ja, så ja. Där ja. Skulle jag ändå inte kunna må... Nej, här är din portion, Asterix. Härligt. Tusen tack, Miraculix. Aj! Ja, du får inte ta mig i hand när du druckit av trolldrycken. Jag märker inte själv hur stark jag är. I Lillbonum håller centurionen Gaius Bonus samtidigt ett flammande tal. I åratal har vi belägrat de där gallerna. Och de har bara gjort oss till åtlöje. Nu har det gått för långt. En mot fyra, det är ju skandal. Det är något mystiskt med de där gallernas styrka. Vi måste komma underfund med vad det är. Just det, Marcus Sacapus. Och Caesar börjar bli otålig i Rom. Jag behöver en frivillig som åtar sig att spionera på gallerna. Ja. Jaha,
så många frivilliga. Då får vi leka hela havet stormar. Trumpetare, musik! I denna gamla romerska lek har man en sittplats mindre än antalet deltagare. Alla springer runt pallarna som är uppställda i en ring. Så fort musiken avbryts försöker alla sätta sig. Den legionär som blir utan pall har förlorat. Det var Caligula Minus som åkte dit, den stackaren. Jag går inte till gallerna. Caesar blir dig evigt tacksam om du gör det. Nej, nej, jag går inte till gallerna. Du får välja mellan galgen och galgen. Hörde du? Galgen eller gallerna? Ja, men i så fall går jag till gallerna. Gör honom till galler. Nu är Caligula Minus klar. Vi har gallrat ut honom. Får jag se honom? Mycket, mycket lustigt. Slå mig. Slå honom i kedjor. Som han ser ut. Vad ska det vara bra för? Vi sätter av dig en bit från den galliska byn. När gallerna hittar dig kommer de att befria dig och ta dig med till byn. Och så får du reda på deras hemlighet. Vad säger du om min geniala plan? Ingenting, jag fattar inte dugg. För bort honom! Ta det så nätt, va? Jag är ingen riktig fånge. Jag är en äkta romare. Samtidigt är två gamla bekanta ute och går i skogen. Ja, det vore kul med ett rejält slagsmål och blicks. Ja, men det är inte mycket att hoppas på. Romarna har blivit försiktigare. De har nog fått vad de tål. Stopp! Och varför? Jag har rasslat av kedjor. Fotsteg och stön. Ja. Vi gömmer oss bland träden där borta. Vi får nog snart chans till ett träningspass. Så bra. Titta. Titta. Det är romare. En gallisk fånge. De ska vi ta hand om. Om de anfaller oss gör vi bara lite motstånd för syns skull. Uppfattat? Gud, det står de bara! Vid Jupiter, där är de! Tycker du inte att de verkar lite slöja idag? Jo, de är nog inte i form. De är inte säkert fel sorts mat. Har saken är klar? Var kommer alla stjärnor ifrån? Syn! Hörru, ska vi försöka få liv i dem igen och köra en repris? Nej, kom du. Okay. Det börjar bli sent. Uppdraget slutfört. Vi ska hjälpa dig av med kikarna, Galle. Men då behöver ni ju hammare och tängel. Vi har bättre verktyg. Och det var det värsta. Kedjorna ju gav direkt ju. Vad heter du? Jag heter Caligula Minus och jag är från Lutetia. Jag var på semester i Armorica när romarna fick tag på mig. Jaha, men i resten av landet lever ju romarna i fred med gallerna. Ja visst, men eftersom jag är så slug och då tog de mig för spion. Romarna bör visa spöken mitt på ljusan dag. Och snart är vi i vår by. Och där kan du känna dig säker, Caligula Minus. Där finns det bara galler. Ja, det låter lugnande. Asterix och Obelix kommer tillbaka. De har något med sig. Vill Belenus. Vad är det här för något? God dag. Dag. Kom så ska jag presentera dig för vår hövding Majestix. Men alla är ju beväpnade. Ja, vi måste alltid vara beredda på att romarna anfaller.
Ja, jag förstår. Ja, där borta, där är Majestix hus. Han och vår druid Miraculix väntar på dig där inne. Välkommen, broder. Känn dig som hemma. God dag. Tackar. Jag stämmer upp en ny välkomstsång. Gå och stäm ner tonen istället. Ja, det är snart matdags. Gå ut och se dig om i byn så länge. Jag undrar vad de har för verktyg när de bearbetar metall. Fy Jupiter! Med knuten näve, han använder näve som en slägga. Nå, kommer inte bauta stenen snart? Den är på väg. Med en enda hand. Han bär bautastenen i handen. Caius Bonus måste ha rätt. Det är något mystiskt med de här gallernas styrka. Caligula Minus, ja. Maten är klar. Ja. Det blir vildsvinstek. Jag kommer. Obelix är naturligtvis också på plats sedan han känt den ljuvliga doften. Finns det någon förklaring till er övermänskliga styrka, kanske? Ja, den... Det gör det, men det kan jag inte avslöja. Ät ditt vildsvin innan det blir kallt. Det är väl ändå för galet. Hur skulle det gå om inte vi galler håller ihop och berättar allt för varandra, va? Ja, om jag vore lika stark som ni så kunde jag ju ta mig igenom romarnas linjer och fara hem till Lutetia igen. Det är min familj. Ja, min familj, de är säkert oroliga för mig nu. Ja, kom då, Caligula Minus. Så går vi till vår druid. Får jag resten av ditt vildsvin? Ja, varsågod. Miraculix sitter säkert upp i en ek. Det är sjätte dagen efter fullmåne idag. Och mistlar som plockas den dagen har starkaste verkan. Miraculix! Aj! Jag har ju sagt att du inte får skrämma mig när jag hugger mistel. Nu högg jag mistel och skar mig. Vad är det du vill? Jo, det är min vän Caligula Minus som vill veta hemligheten med vår styrka. Kommer inte på tal. Ja, men... Det är bra. Jag förstår nog. Jag får försöka ta mig hem till Lutets i alla fall. Ja. Och om romarna släpar mig till Rom och kastar mig för lejonen på cirkus, då ska jag ropa att det är Miraculix skull. Det är Miraculix skull. Nå, Miraculix. För all del. Då ska jag väl visa min hemlighet. Du ska till och med få smaka på den. Yes, är det en äcklig hemlighet? Just det, och den smakar fantastiskt. Ja. En portion av den här drycken räcker för att du ska kunna ta dig tillbaka till Lutetia. Men verkningarna varar inte länge. Dryck nu det här. Smakar som grönsakssoppa. Ja, jag serverar den med olika smaker. Fisk, ostkaka, anka med apelsin och så vidare. Ja, men jag känner mig precis som vanligt. Försök lyfta det där stenblocket. Stenblock? Nej, det klarar jag aldrig. Nej, va? Hoppsan! Det gick ju lätt. Fantastiskt! Pass på! Åh, hej! Pass på, Caligula Minus! Fort och Obelix, lyft upp stenen! Allt väl, Caligula Minus! Ja, jag tror det. Nu kan festen börja! Kom, Trubadix, vi väntar på dig! Ja, jag kommer! Vad ska vi göra nu då? Nu ska vi dansa! Ja, då börjar vi! Ett steg åt höger, ett steg åt vänster, ena laget framåt, andra laget bakåt. Ta varandra i handen och dra varandra i mustaschen. Ja, oj då, hoppas mina lösmustascher håller. Aj! Va? Men nu? Lösmustasch? Ja, det är ju sista skriket till Lutetia, vet ni inte det? Yes, men jag tror inte att du är galler. Jo. Jag tror att du är en romersk spion. Nej! Stoppa honom! Ja, det är ingen idé. Ingen rör på honom nu när han har druckit trolldrycken.
Jag ville ju inte att han skulle få någon. Nej, det gör ingenting. Han vet inte så mycket och dryckens verkan den avtar snart. Under tiden susar Caligula Minus raka vägen till lillbonen. Halt! Var kommer du ifrån? Vart går du? Av Gaius Bonus. Jag vet varför gallerna är så starka. De har en trolldryck. Va? Var finns trolldrycken? I min mage. Kom Caligula Minus och visa mig hur trolldrycken verkar. För all del. Slå ner vaktstyrkan. Skulle han slå ner oss? Jupiter, det är för komiskt. Ave Caligula Minus, det slagfärdiga hälsar dig. Sådär ja. Fantastiskt. Det är bara förhärligt att vi inte har trolldrycken här, så att vi kan lista ut receptet. Det är ju bara att sprätta upp magen på honom. Ja, försök ni bara, försök bara, säger jag. Din idé var inte dum, Marcus Acapus. Men Caligula Minus ställer inte upp på den. Hur länge verkar trolldrycken? Ja, det har jag ingen aning om. Lyft det där stenblocket, Caligula Minus. Ja, visst. Varsågod. Utmärkt! Håll nu upp den på raka armar! När den börjar kännas för tung för dig så betyder att trollkraften börjar avta. Och timmarna. Det här är ju lätt som helst. Ja, jag skulle kunna stå här i timtal. Oj då, varför känns stenen plötsligt så tung? Sådär ja. Känner du dig inte lika stark nu längre, Caligula Minus? Nej. Nej, tyvärr inte. Ge honom nu bara! Nej, ta det lite lugnt nu va? Jag måste ha receptet. Då kan jag bli kejsare Gaius Caesar. I den lilla galliska byn går livet sin gilla gång. Jag går ut i skogen och skär mistel. Ja, ska jag följa med dig, Miraculix? Nej, stanna du här och vakta byn. Jag är snart tillbaka. Ja, då så. Vi har honom. Han föll ner i gropen. Vi vill till lillbonan med honom. Nu blir Gaius Bonus nöjd. Snart är kidnappningspatrullen tillbaka i lägret. Ave Gaius Bonus! Vi har druiden med oss. Bravo! Tullius Octopus, som belöning får du 100 sesterser och extra permission så att du kan fara till Rom och gå på cirkus. Jippi, jag får gå på cirkus! Och du ska avslöja din hemlighet för mig, druid. Du skulle må då, va? Om du inte pratar så får du se på annat. Nå, tänker du prata? Du pratar. I den galliska byn börjar Asterix bli orolig. Vad står på, Asterix? Ja, druiden gick ut i skogen för att skära misteln och har inte kommit tillbaka. Mm. Nu går jag ut och letar efter honom. Se upp bara, det är länge sedan du drack och trolldrycken. Äsch, jag klarar mig på min list. Druid! Miraculix! Här är en av vägarna som leder till Rom. Här är mycket trafik. Det är kanske någon som har sett honom. Nej, men titta där. Där sitter ju en man i sin okkärra. Du ser bekymrad ut, min vän. Jo, vad ska jag ta mig till? Jag är ju kreaturshandlare. Men jag vet inte om jag ska sälja mina oxar. För då är ju inga oxar som kan dra min kärra. Och hur ska jag då komma hem igen? Jo, men när sa de om att bli vagnhandlare. Sälj vagnen, vänd tillbaka hem med oxarna. Vilken bra idé. Hur ska jag kunna tacka dig? Ja, genom en liten upplysning. Har du sett en druid som skär mistlar? En druid har jag sett, men han skar inga mistlar. Vadå då? Ja, han släpades iväg till lillbonen av romerska legionärer. Va? Kör mig till lillbonen. Men det är ju inte åt mitt håll. Lillbonen är rätta platsen att sälja begagnade kärror på.
Jaså, ja. Jag hoppar upp då. Vilken tur jag hade som träffade dig. Nu är vi framme. Men varför gömmer ni dig i hö? Vi bara skojar lite med romarna. Vad kul, jag älskar skämt och upptåg. Teutates, den där åsnade kreaturshandlare. Han kom som en skänk från ovan. Halt! Både mår i din kära köpman. Ingenting. Vi Jupiter. Försöker du driva med mig, va? Nu förstör den där dumbomen allting för mig. Och stå på, Gracchus Sextilius! Den här typen driver med mig, Claudius Quintilius. Släpp in honom! Jag känner honom! Han är ofarlig! Nu är vi inne i lägret. Är det nu vi ska skoja med dem? Nej, det är för sent. Jag väntar till imorgon. Då blir det roligare. Jaså, jaha. Ja, då lägger jag om och sover. Godnatt då. Ja, godnatt med. Knappt har mörkret sänkt sig över det romerska lägret förrän något börjar röra sig i kreaturshandlarens källa. Var kan Miraculix vara gömd? I det där tältet, kanske? Lägg dig ner och ät, Marcus Agapus, vän. Jag har en hel del att tala med dig om. Tack, Gaius Bonus. Vi måste få receptet på trolldrycken av druiden. Då blir vi oövervinnerliga och kan bege oss till Rom och störta Caesar. Julius Caesar? Just det, Julius. Och så bildar du och jag ett triumvirat. Bara vi kunde få den där druiden att avslöja sin hemlighet. Det var nog så intressant, men det säger inget om var druiden finns. Aha, ett bevakat tält. Där är han kanske. Ursäkta mig, jag ska bara in och befria min vän Miraculix. Förlåt! Tusen tack! Asterix, så dumdristigt av dig att ge dig in i lejonets håla. Släpp inte ut honom genom de oövervinnliga gallerna! Jag hämtar förstärkning! Det är bra, men sno på! Hur är det med dig, Miraculix? Har de varit elaka mot dig? Nej, det är inte så farligt. De har ingen chans mot min trollkraft. Ja, jag vet. Och därför kan vi roa oss lite på deras bekostnad. Jag har en idé. Och medan Asterix och Miraculix kokar ihop en plan störtar vakten in i Gaius Bonus tält. Chefen! Vad står på? Vi har en galler fången i tältet där druiden bor, men vi behöver förstärkning. Vid Jupiter! Blås genast larm! 30 man framför tältet! Ge dig, galler! Annars anfaller vi! Ger han sig eller inte? Det här väntandet går den på nerverna. Fast på! Nu kommer han! Jag kastar mina vapen på dina fötter, centurion. Liksom vår hövding, Vercingetorix gjorde för Caesar. Hur ska ni ha det? Jag ger mig ju. Jag gör något då. Jag har annat att göra än att stå här och glo. Grip honom, era fega stackare, annars kastar er för lejonen på cirkus. På cirkus? För lejonen? I tusen. Vi griper honom. Nu är han fast! Vad är det frågan om? Det var en galler som hade listat sig in i lägret. Det var inte snällt gjort. Han kunde ju vänta med sitt skämt tills jag var vaken. Det var inte snällt. Ta in gallen till druiden. Ta det lite nätt, mina herrar. För sista gången, druid. Ge mig receptet. Annars är du illa ute. Jag är inte rädd. Och jag förlitar mig på min vän Asterix tapperhet. Vi får väl se.
Upp på sträckbänk med honom och hämta vår speciella plågande. Här kommer jag. Här är jag. Allt är redo. Nåd, nåd. Jag står inte ut mer. Sluta. Vitutatus, jag tål inte att höra hans klagokynt. Jag ska berätta allt. Sluta nu. Om jag inte börjat än. Fram med receptet, hydroid. Om du är så mån om din vän. Skona mig. Ja, jag ska tillreda trolldrycken inför dina ögon, men jag behöver några ingredienser från skogen. Du ska få allt vad du behöver, druid. Vakt! Ave Gallius Bonus! Eskortera druiden till skogen. Jag behåller den lille gallen som gisslan. Och Miraculix samlar ihop sina ingredienser. Ett par mistlar, några rötter och diverse örter. Och snart är det dags för tillredningen i det romerska lägret. Ja, en nypa salt, lite peppar och så ska allt koka ihop. Ja, skynda på nu bara. Ja, det är något som fattas, något mycket viktigt. Vadå? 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 Jordgubbar, just det. Det fattas jordgubbar. Jordgubbar? Så här års? Ja, jag vet. Det blir inte så lätt. Men vi kan ju vänta tills... Nej. Vakt, fort. Skicka ut spejare. Jag vill ha jordgubbar. Och låt gå undan. Och så väntar Asterix och Miraculix på att spejarna ska komma tillbaka till lillbonen med jordgubbar. Ja, du har goda idéer ibland, Asterix. Men din idé att skicka efter jordgubbar var inte så dum heller. Nu får vi lite semester på Caesars bekostnad. Och dagarna går. Spejarna har kommit tillbaka, oh Gaius Bonus! Åh, äntligen! Ave Gaius Bonus! Ave, mina vänner! Har ni jordgubbarna med? Nej, inga jordgubbar! Nej, jag letar till er all! Men tar ni oss åkte på så inte kommit tillbaka ännu! Här är jag, Gaius Bonus. Här har jag jordgubbar. Jag köpte dem till rövarpris av en grekisk köpman som jag råkade träffa på vägen. Hitta dem. Som belöning så ska du få permis, så du kan vara till Rom och gå på cirkus. Jippi! Jag får gå på cirkus! Här får du jordgubbarna som du behövde till din trolldryck, druid. Ja, inte illa. Vad säger du, Asterix? De saftiga goda. Ja, men... Ja, de var inte så dumma. Det är precis sådana jag behöver. Skaffa fler av den sorten. Ni har ätit upp mina jordgubbar. Och nu har ni inga fler jordgubbar. Och vill ha fler jordgubbar. Nej, nu går det för långt. Ja, ta det så lugnt. Du ska nog få din trolldryck. Det går nog bra utan jordgubbar också. Ja, jordgubbar ger faktiskt en konstig eftersmak. Gör de? Lite senare sjuder trolldrycken i grytan. Ja, nu är den klar. Den ska serveras rykande varm. Och hur vet jag att din soppa inte är förgiftad? Ja, om det gör det lugnare så kan jag dricka lite av. Åh, nej! Om den är äkta så blir det oövervinnlig. Jag behöver en frivillig. Jag behöver en frivillig, sa jag! Jag börjar mulna! Du drar ihop sig! Ja, om vi bara har en civil person. Ja, där kommer ju en. Kanske det, ja. Nå, hur mår du idag, gamle vän? Jag, ingen vidare faktiskt. Jag mötte en typ på vägen och han sa att jag kunde sälja min kärra i lillbonen. Men här är ingen som vill köpa den. Och mina oxar behöver jag själv. Men där står den ju. Det är hans fel alltihop. Du, jag hänger inte riktigt med, men du ska få trösta dig med att smaka på den här soppan. Nej, tack. Jag ska först bli av med min kärra. Smaka, sa jag, nu! Ja, för all del om ni så gärna vill. Men vad glor ni på mig för?
Har ni aldrig sett en vagnhandlare dricka soppa för? Den här soppan gör dig till världens starkaste man. Nej, vilket skämt. Du är riktigt lustig kulle. Det får vi väl se. Klipp till någon. Men jag är inte arg på någon. Jag behöver en frivillig som tar emot ett slag. Ja, det blir nog regn snart. Ja, kan ju aldrig veta. Ja, jag anmäler mig som frivillig. Du? Jaha, det var ju ingen dum idé. Klipp till. Klipp till då! Har du dåligt? Gilla! Vad väntar du på? Gjorde han det gilla, Asterix? Ja, jag trodde det var himlen som föll ner över mig. Hurra! Vi har trolldrycken här! Om ni inte behöver mig mer så tror jag kilar. Och nu när jag blivit så här stark så behöver jag inte sälja oxarna. Jag kan ju dra den själv. Nu dricker vi av den allihopa. Jag först. Mm, så härlig. Jag känner redan hur mina krafter tilltar. Vägen ligger öppen till Rom och Marcus Acapus. Caesars dagar är räknade. Druid, skriv genast ner receptet på trolldrycken. Sen gör vi oss kvitt de där båda gallerna. Just det. Och nu prövar vi hur starka vi har blivit. Den här trädstammen. Det var lite för mycket. Jag prövar med den där stenen istället. Den då. Eller den här lilla. Hurra! Hurra! Jag har blivit en stålman! Vilket mirakel alltså! Gaius Bonus, det är väl inget mirakel att kunna lyfta den där lilla stenen? Va? Det är då rätt. Ni har dragit mig vid näsan, era lymlar. Det var ingen trolldryck. Jo då. Och vilken trolldryck sen. Det där gallerna retar gallfeber på mig. Och Gaius Bonus. Raka dig innan du talar till mig. Förlåt? En god legionär ska alltid vara väl raka. Men jag rakade mig ju i morse. Och förresten ska en god centurion föregå med gott exempel. Och det gör då inte du med din urskog. Vad är det med dig? Men titta bara på alla legionärerna. De har plötsligt fått skägg allihop. Vad är det du har kokt ihop, druid? Ja, ett gammalt hårbefrämjande medel är mycket effektivt. Ert hår och skägg kommer att växa vidare med svindlande fart. Det ska stå er dyrt! Ge mig genast ett motgift! Vem ska fixa ditt motgift om du dödar oss? Va? Vi blir lite trötta. Så vi drar oss tillbaka till vårt tält för att vila. Vänta! Hur gick det, Gaius Bonus? Jag snubblade ju på mitt skägg, din jubelidiot! Allt hår växer med expressfart i lillbonen. Fältskären har fullt upp att göra med att hålla styr på lockarna. Mm. Gallerna har mig i sin hand. Jag blir tvungen att förhandla med dem. Jaså! Där sitter utanför gästtältet. 3450. Vad menar du? Ja, vi har hittat på en ny lek. Var gång en av oss får syn på ett skägg får han 15 poäng. Och den som har flest poäng vinner. Du driver med mig, galler. Men jag måste förhandla med dig. Akta dig för hårklyverier bara. Jag vill inte ära ordet hår mer. I så fall kammar du noll. Vill du tala med mig så får du allt stryka med medhårs. Jag erbjuder er friheten om ni ger mig ett motgift. Ja, jag har ingen arbetslust längre. Nej, och det hänger på ett hår för dig nu, va? Nej, nu får du sannoliken vara nog. Ja, men ta det lugnt. Då ska det nog fixa sig. Jag måste bara ut i skogen och hämta ingredienser. Jag skickar med en eskort. Mm.
Receptet till trolldrycken får jag aldrig. Men bara jag blir av med allt det här hårt, så ska det bli med ett nöje att utkräva hämnd. Varför gav du med dig så fort, Miraculix? Centurionen är ju inte att lita på. Ja, hårväxtmedlet varar inte så länge. Imorgon är verkningarna slut och då måste vi vara härifrån. Vi är redo att eskortera er till skogen. Ja, går vi. Aj, trampa inte på mitt skägg. Dra dina strån till stacken då. En stund senare kommer de båda vännerna tillbaka från skogen med ett knyte fullt av örter. Jaså, ja, där är ni äntligen. Sätt igång med detsamma. Givetvis, men varför följer du efter oss? Jag ska nämligen se på när ni tillreder motgift. Och kommer aldrig på fråga. Vi behöver lugn och ro. Du är alldeles för nervös. För aldrig. Bevaka tältet! De får inte komma undan! Ja, då börjar vi. I den lilla grytan tillreder jag trolldrycken åt dig, för du behöver rejäla krafter för att komma härifrån. I den stora grytan anrättar jag motgiftet. Vatten, märgben, grönsaker och salt. Vi får nog avsmaka soppan själva, så jag gör den extra god. Och en liten stund senare är allt klart. Varsågod, Asterix, drick ordentligt. Ja, nu kan du kalla på de andra. Soppan är serverad. Ta ut grytan hit. Här är den. Smaka själv först. Gärna det. Är den god? Utsökt. Ett strå vassare än jag hade väntat mig. Ja, varsågod. Nu är det ert. Och vad har jag för bevis för att soppan verkligen sätter stopp för hårväxt? Bra fråga, romare. Men titta på mina mustascher. De växer inte längre, som du ser. Det är Jupiter. Det stämmer. Då dricker vi. Åh, vilket bordskick, va? Och hår i soppan till på köpet. Det är äckligt. Och nu, grip dem med nöje. Akta dig, jag kommer att dra dig skägget. Släpp mig. Gör något, era åsnor. Gallen svänger runt Marcus Acapus i hans skägg. Släpp mig. Som du vill. Nu sticker vi innan de hinner hämta sig. Just nu när det börjar bli så kul. Vad är retro tillbaka? Nej, vi ska framåt. Ja. Romare! Massor av romare! Ja, de kommer från höger också. Och från vänster, här lägret är omringat. Förstärkning kommer rätt ögonblick. Det ser illa ut. Den här gången har ni själva hamnat i grytan. Åh, Gaius Bonus, det är någon som väntar på dig i ditt tält, ditt viktigt ärende. Viktigt? Mycket viktigt. Jag undrar vem det är som har ett så viktigt ärende. Vem är det som har slängt sin mantel över en stol in i mitt tält? Vill du ge kejsaren vad kejsaren tillhör? Julius Caesar. Rätt gissat. Jag kommer för att se hur du klarar av de oslagbara gallerna. Jo, jag... alltså... Vad är det för uppståndelse till lägret? Och varför blir jag inte mottagen med vederbörliga hedersbetygelser? Ja, därför att vi kämpar mot gallerna just nu. Mot gallerna? Hur många då? Ja, de är två stycken. Två? Vid Kleopatra lopp, jag får se de två gallerna som håller stånd mot en hel romersk garnison. Där borta står de. Så. Här har vi de fruktade gallerna. Jag kommer nog att få leka ta fatt med lejonen på cirkus. Vad är det som försiggår här egentligen? Jo, Gaius Bonus var mycket angelägen om att få receptet till en trolldryck som skulle göra honom oövervinnelig och öppna vägen till kejsartronen för honom. Ser man på. Ja, jag kan förklara alltihop. Det behövs inte. Du och dina män får ge er väg till Mongoliet. Och ta itu med barbarerna där. Men först ska du raka dig. Är det uppfattat? Uppfattat?
Och vad er beträffar, galler, så får ni friheten tillbaka som tack för den tjänst ni har gjort mig. Mycket vänligt. Men det gäller bara för den här gången. Vi ses igen. Det hoppas jag att vi gör, Ove Julius. Efter detta samtal med Caesar beger sig Asterix och Miraculix hemåt. Och lite senare kommer de fram till sin by. Vitietates! Där är de! Hörrni, in med vildsvinen i elden! Här ska firas! Jo, jag ska sjunga en liten sång för er. Det ska du inte alls. In i ydda med dem. Sätt munkavle på. Två. Under den stjärnklara himlen och i fullmånens sken firar gallerna hela natten sina hjältar som med list, trollkraft och gudarnas hjälp har besegrat sina fiender. Ett vildsvin till, tack.